Minecraft multiplayer del 12. Jag svälter! Det är som i verkligheten. It seems I am starving. It seems, it appears I am starving. Monty Python sketch. Mm-hmm. I'm a bit peckish. Oj. Varför? Jag har alltid caps lock intryckt nästan när jag har någon anledning för det. Varför det? Det är push to talk, caps lock. Bästa knapp. Erik är det? Ja, såg att vi sedan loggade in. Hur gör man för att få sån här typ ändra sitt namn? Det är jag som gör, det är någonting jag skriver in för att jag kommer inte ihåg vad det var nu. Det var vet du, det var Ricky som hjälpte mig med det. Tror jag. Ricky Tokstolle. Ricky. Det är mat. Ricky Tokstolle. Ja, det är ju faktiskt det han heter. Ricky the Maniac. Shoutout, shout. Jag tycker Erik skin ser lite så asiatiskt ut. Jag tycker han ser obehaglig ut. Hattori Hanzo. Hattori Hanzo. Åh, såna jävla bra filmer de där, eller? Watashi wa samurai. Ja, fullkomligt älskar de filmerna. Jag tror jag har sett dem typ 10 gånger. Sonny Chiba. Ska vi se, hur fan ska jag göra här då? Egentligen ser det ut som att det är någon form av halvcirkel som går in i mitten på de här väggarna här. Jag får lite så här egyptisk känsla på det nu faktiskt. Vad heter den här egyptiska typ staden som är liksom inne i berget? Vilken är det, ja? Något sånt måste vi ha i vårt ökenlandskap. Ja, det måste vi verkligen ha ju. Vi får ju bygga typ en sån här pyramidområde typ en sån här. Det blir lite så som han, vet han. RPG Maker sen. Ja. Utan att handla om då. utan att försöka. Men ja. Vi kan utan att kopiera dem som vi gjorde med Jogscast. Ja, precis. Ja, det menar så. Bygger bokland här nu. Vad tänkte jag på? Men du, ska du ha allting i bricks typ? Nej, jag kommer nog byta ut lite igen senare. Ja. Ja, för det blir väldigt så här. Ja, det kommer bli stor grog boll här annars. Mm. Men jag vet inte riktigt. Jag vet inte riktigt vad jag ska använda. Det som är problemet. Så det är därför jag... Reeds, eller vad heter de? Inte Reeds. Vines, ja. Ja, det kommer jag nog sätta ut lite. Det var snyggt här faktiskt på utsidan. Oh no, he didn't! Fan, vad det spritsar alltså. Mm. Jag satt upp lite vines på Olivgarden. Oliv, va? Ja, min minifarm. Jaha. Ja, det måste jag hjälpa igen. Jag har en liten vinefarm inne i mitt gömställe där. Som jag aldrig visade Viggo. Ja, det var Viggo som var där nere. Hello. Hello. Vem är det som går här borta då? Hello. Det är City Guard. Det var vakten. Du har inte visat dem här vakterna. Ja, jag visade lite igen. Vi kan ju... Ja, vi hade ju problem med att få det att fungera, men... Allt som behövdes i princip var bara att tömma allting som jag hade med Citizens att göra i Minecraft-mappen och sen så bara lägga in det på nytt. Vi kan gå bara... Stopp i lagens namn! Den tekniska formen av dra ut sladden. Ja, det var precis. Jag började dra ut sladden helt enkelt. Han ser väldigt birrig ut. Det är roligt, men jag hade redan installerat om den en gång, modden. Så att han blir helt förvirrad här nu. Vi går och pratar med honom, tror jag. Hello. Nej, jag sa piruetter. Ja, jag vet. Jag måste, jag som har gjort det fel. Jag tror jag har gjort sne. Sådana där... Ja, men det ser lite levande ut faktiskt istället för att han går rakt fram. Ja, det ser jag. Han ser ut som att tittar sig runt omkring lite grann. Så här har vi platsvakterna som har fått...
följ efter den. Men så att palatsvakter har vi lite så står överallt här. Eller de står inte överallt, de står bara vid palatset som är uppe. Vart är ni nu? Palatsvakterna. Nu är vi borta på marknaden. Här är vi marknaden. Go. Här inom här. Nu när NPC-moden funkar ordentligt så kommer vi ha NPC som står i varje bås här. Så kommer de att sälja saker till invånarna på servern. Här till exempel har vi det första båset som är öppet för inköp. Ja, det är står ingen här förutom ett slem. Men... Ah! Han tittar i min kista. Jag står på den så ingen kan komma in. Ah! Här är mitt där jag kommer sälja saker sen också. Sen så har jag på planerat igen vad sakerna ska kosta sånt där. Och så min trädlösning fallerar här ju. Vadå? Rasar det eller vadå? Nej, det växer ner. Det växer för långt. Jag vet inte att det ska göra det. Ägt. Nej. Här är mitt hus som jag aldrig bygger klart av någon anledning. Någon gång ska jag väl göra det. Tillbaka. Jag måste försöka komma på hur fan sen. Men det ska vara så typ. Det där kommer hjälpa. Det ska ju vara liksom havstepp som går runt huset lite grann också. Så det kommer hjälpa lite grann tror jag. Vilket hus då? Det huset som Hush and Not Be Named. Ah, det huset. Kontorshuset. Jag förlorar ingen mat. Jag förstår inte varför. Jag har alltid gjort det innan. Ja, samma sak här. Men jag har också lagt märke till att admins inte kan sova. Jaså? Ja, men det är också lagt märke till att det är en annan kugga, ja. Då står det typ, you do not have right to sleep, eller vadå? You know sleep good. Står det så? Något liknande. You know sleep good. Oh, vi går till barackerna. Did you just call my mom a fucking asshole? Nej, men det har faktiskt lagt märke till när vi spelar och någon, till exempel du står AFK inne på server. Och jag kommer in och använder en säng, så kan jag sova även fast du inte sover. Fast för att jag är AFK då? Nej, utan för att du är admin. Jaha. Ja, men vi går in i baracken så försöker vi sova. Det blir bra tv. Ja, jag är inte det där ändå. Det är mitt på dagen. Vänta. Det går att fixa lätt. Ja, vad ska vi göra åt det? Jag ska först leta upp en kittel. Och sen tre katter som jag kan slakta. Vart har de? Det funkar. Och nu så blir det mat. Och nu går jag till sängen. Och vad hittar vi väl där? Vad hittar vi väl där? Ja, you can't go to bed. Your sleep is ignored. What the fuck? Hello. TP här. Nej, jag har inte tid. Jag bygger. Ja, men tänk med här. Okej, så de stolparna verkar så att de går ut även hit. Vad högt det blir nu. Ja. Det är drivet högt detta. Hör du, det är ingen aning vad högt det blir. Nu måste jag snart flyga för att komma upp på taket igen. Eller vänta lite, jag kan ju göra det här. Slash jump 2 funkar rätt bra också. Puff. Nu har jag fått massor med half steps på mig, det är bra. Jag är lite stolt för att jag har byggt hela mitt kvarter här utan att flyga och så vidare. Yeah, right. Ja, just sant? Det har du ju verkligen gjort. Du har aldrig bett om att få en game. Nej, just det. Nu har vi bara taket just lite det, på kanten. Just där. Det. Okej, jag tar tillbaka det då. Okej. Okay. Men tornet bygger jag helt vanilj. Boing. Yeah, right. Håll på den där. Ja, för det kommer bli så stora konsekvenser över att vi faller. Ja, men det är irriterande. Ja. Ta en kaka. One desires a Jaffa cake. No. Det är väldigt irriterande att kunna hoppa upp här, har jag märkt. Mhm, jag har märkt det också. Vi lägger ut den här. Hitta. Du är så smart. Teleskop. Det gör den Gabby. Varför kan alltså, det är väldigt jobbigt att ni kallar honom Gabby.
Jag får ju massa med dåliga minnen och grejer. Men puhu. En gammal flamma. Ja. HPV, hepatitis A, B, and C. Nej, nej. Ni får förresten skriva in, vet du, era idén där på tråden sen. Om ni hade honom. Jag ser som du tog och smiska honom med ditt svärd. Det var väldigt obehaglig känsla. Kom igen, do it. Kan du feta ett ord? Jag vill inte titta. Nu hoppar jag mot med mitt arsle rätt i hans ansikte. Say regret nothing. Tjena, regret igen. Hallå, den är du. Jag tror att mittenhuset är fan ännu högre eller är lika högt. Jag måste få en bättre, jag har ju typ snett framifrån nu så jag ser inte riktigt fall stora husdelen. Ah! Är lika stort som eller i alla fall är lika högt som. Kan du ta fram en bild från sidan någonting eller snett ovanifrån? Och kolla i alla fall den bakre delen av huset, den största stora delen är större eller högre eller lägre än den här delen. Ja, gör det ni. Jag klarar. Nej, det var bostad. Det. Nej, det tar ju 4,5 år för det, jag har kollat det. Nej, men jag kollar, men du ser alla bilder du har tagit fram på. Nej, men du, ska du bygga själva kroppen på huset så som det riktiga? Högt. Det är lika brett, men det är inte lika högt. Channel booster link to Det var jag. Ska vi se vad jag kan. Top Fraps spelar bara in rysande spel. Det spelar inte in. Nej, jag kom på att det. Jag var med andra på det gamla programmet jag hade. Från Hypersapp eller vad det heter. SZD Soft Recorder. Nej, men det är lika högt. Nej! Kan vi inte sätta på PvP så kan vi ha en liten Battle Royale. Du, jag har alltid på PvP. Det är bara ni som feger. Ja, PvP är på Viggo. Tror jag. Är det det? Eller vi kan jag kolla. Jag har inte haft det igen någon. Nej, det var det inte. Jag trodde faktiskt att det var PvP. Jag trodde faktiskt att det var PvP, håller på att säga. Att det var på. Hur länge har vi spelat in nu? Ingen aning. Ingen aning. Vart satt man jag tror vi har på ganska länge faktiskt. Men det gör ingenting. Du kan komprimera ihop klippet lite så låter det svallas med piff och puff sen. Ja. Nej, det spelar ingen roll. Alltså, det är bara att det tar så jävla lång tid att brändera. Och lägga upp. Ja, lägga upp den här jävla uppkopplingen. Det är fan en katastrof. Har jag tur om jag får den lägenheten så kan jag få 100-100. No. Jag har tur om jag får mitt. Ja, ni kan ju. Jag vet inte hur mycket jag har sagt om det, men min uppkoppling har varit totalt ultrafakt de senaste månaden typ. Jag har inte riktigt vetat varför, för att jag har trott att det var något tillfälligt fel och så liksom har jag låtit det vara, men idag fick jag nog och ringde Telia. Så killen jag snackade med, han sa att ja, men det finns någonting att de kallas för CV-fel, vad var det, connection validation eller något sånt där. Och så sa han att de brukar rekommendera att byta ut modemet om man har 3-4 stycken sådana fel. Och då sa han, du har 22 000 sådana fel. Och då... Dags att fixa det! Då tyckte han att det var dags att skicka mig ett nytt modem. Så att förhoppningsvis så är det löst i slutet av veckan, så behöver jag inte oroa mig för att... Ja... Att det krånglar. Ja, att du har varit inne här så pass länge är lite ovanligt. Ja, jag vet, jag har inte kraschat. Oj, just det, vi kan kolla hur länge sedan jag kraschade. Shit, vi har spelat in rätt länge nu. Vi får nog avsluta där. Yay! Nej, vi har... Dog du? Nej! Nej, ja nu. Så vi måste ju avsluta det här på vårt bästa möjliga sätt idag, säger Viggo. Ja, det tycker jag. Så förra gången. Ja.
Nej. No. Nej. Take his stuff. Nom, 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 you nom, nom, bastard. Så. Det kändes ganska bra, Viggo. XP orm. Nej, jag var inte ens snabb. Jag tog din XP. Oh, det här var. Nej, jag fick inte döda dig, Viggo. Oh. Nej, jag. I am in god mode. I am awesome. Hur som helst. Gräv på.